En ny globalfond ska snart lanseras och vi har tagit ett snack med förvaltaren Olle Kvarnström för att få en inblick lite i arbetet och filosofin kring fonden. Välkomna till dagens Börslunch. Det är fortsatt små rörelser på Stockholmsbörsen. Terminerna för Wall Street pekar strax ovan nollan. Det är fredagen 14 augusti. Och som Martin sa, en ny gäst här i studion, Olle Kvarnström. Varmt välkommen. Tack så mycket. Kul att ha dig här. Kul att se nya rekord på Wall Street igår samtidigt som långräntan fortsätter att stiga. Amerikanska finansdepartementet fick ju betala 5,22 på ränta på 30-åriga statsobligationer igår. Hur oroad är du över börsutvecklingen? Alltså, man är alltid orolig för vart börsen ska ta vägen någonstans, men det är inte som att man går och funderar över räntesiffror varje dag. Det är inte riktigt mitt jobb. Mitt jobb är att försöka förstå bolagen som opererar och hur tjänar de pengar och hur kommer de fortsätta tjäna pengar. Och utifrån de bolag jag gillar att titta på så är inte finansieringskostnad generellt sett en stor fråga. Alltså vad räntan gör i USA, det är inte min huvudfråga att ställa riktigt. Nej, men jag tänker att Pontus Stackmo som du kommer jobba med, han twittrade att varje gång Protean lanserar en ny fond så rasar börsen 10%. Liksom, hur oroad är du över att vi står inför ett börsfall i närtid? Inte särskilt. Alltså, börsen gör ju vad börsen gör och investerar man på lång sikt så kommer man få vara med om både stora upp- och stora nedgångar. Det är bara så sporten funkar. Så om jag ska sitta varje vecka och vara orolig för att börsen ska ner, då kommer jag bara må dåligt. Någonstans så får man bara acceptera att det är så här det är. Sen kan man ju förstås tycka det är roligare att lansera en fond in i en fin uppgång än en krasch. Så det får man väl hoppas på. Men det blir ju vad det blir. Börsen kan inte jag riktigt kontrollera. Tänk om man kunde göra det ändå. Bra. Ja. Men som jag förstår det, så när man startar en fond från grunden helt nytt, då är dagen D och då ska pengarna in. Då ska de placeras i princip ganska på kort tid. Ja, det finns ju regelverk för hur mycket pengar man får ha likvid i kassa. Så att den dagen när pengar kommer in, vilket det förhoppningsvis gör varje dag i början, då ska ju pengarna sysselsättas oavsett. Så att det gäller ju för mig då att vid varje givet tillfälle leta efter de möjligheter som jag tycker är bäst. Ja. Sen kan det ju vara tillfällen när börsen ser väldigt dyr ut till exempel, men då är det mitt jobb att leta efter vad ser minst dyrt ut, vad är det minst dåliga i så fall. Så att mitt jobb är inte att vara någon form av marknadstimare och säga att börsen ska upp eller ner. Det är så här, hur ser det spelplanen ut just nu och vad är det bästa jag kan hitta? Där ska jag ha mina pengar. Det är mitt jobb. Liksom. Vi kommer ju fördjupa oss mycket i hur du tänker i sammansättningen av portföljen, men ditt jobb då när du tittar på börsen i stort, ser du redan nu att det finns bubblor där värderingarna inte är attraktiva? Alltså det är alltid svårt att prata om bubblor. Alla pratar om att det finns en AI-bubbla och folk pratar om att det fortfarande är undervärderat för att AI ska bli så himla stort. Alltså bubbeltendenser har vi i stort sett alla år alltid i någon sektor. Det är så mänskligt flockbeteende funkar. Men jag brukar inte tänka så mycket att det är en bubbla. Jag brukar mer tänka vilka antaganden behöver jag göra i den här sektorn för att få ihop kalkylen? Känner jag mig komfortabel med dem eller inte? Och då finns det ju sektorer alltid som man måste göra ganska hårresande antaganden i för att få ihop sina siffror. Betyder det att det är en bubbla? Kanske inte. Mest tycker jag att det betyder att jag inte riktigt får ihop resonemanget i mitt huvud. Men vart ser du hårresande antaganden just nu? Nej, men det som är utmanande, behöver inte betyda att det är fel, men det som är utmanande är väldigt mycket av de här underleverantörerna till semiconductorindustrin och AI. Alltså, det betyder inte att alla de är dyra, men när de ser låga ut på multipel några år bort och alla räknar med att det ska bli så väldigt stor tillväxt, då har man ganska mycket fallhöjd för att det är väldigt mycket inbakat redan. Och det är också så här, det har historiskt varit väldigt cykliska verksamheter, så vem vet hur det här kommer se ut i ett normalfall om 5 år? Vi vet ju inte det. Och att då tvingas göra antagandet att den här uppgången är evig och varande, det tycker jag är ett svårt antagande att göra med hedern i behåll. Så jag försöker väl att vara lite försiktig med det så att säga. Det går ju lite mod i de här narrativen, vad som är inne, vad som är ute. Ett bra exempel idag kanske var att vi har mjukvarubolags lite hås på Stockholmsbörsen efter att Silver Lake sagt att man kanske ska köpa ett Workday, och då får du med sig bolag som Vitech och Lime och Nortech och sådana som där man tidigare har varit liksom out of fashion och sagt att AI ska ta över allting.
Och Saab och försvarsaktier går också bra, och det är också sånt där tydliga tema som antingen är liksom, går i väldigt momentum och då bara fortsätter upp, eller så. Hur tänker du där kring liksom, jag antar att du har haft en lista på bolag som du har tittat på ganska länge. Hur volatilt har det varit där med bolag som har åkt ut och in på den där listan? Eller är det ungefär samma bolag som var där från början som fortfarande är kvar? Nej, men jag skulle säga det är ungefär samma bolag som är kvar som är intressant att titta på. Sen vad som har hänt med värderingarna kan ju ändras extremt fort i den här. Det är som Lenovo som ett exempel som har gått liksom flera 100% på väldigt kort tid med egentligen ingenting jättestort som har hänt. Det är det där, vad händer med sentimentet? Är businessen så himla annorlunda nu mot vad den var för ett halvår sedan? Nej, och det är samma med mjukvarusektorn. I våras så skulle ingen ha mjukvara för att AI var där och skulle disrupta allting och man skulle vibe-koda alla möjliga system till storbolag. Och sen plötsligt så kommer rapporten och man inser att det går faktiskt ganska bra fortfarande. Och då är okej, vi ska tillbaka in i mjukvara igen. Så att det blir ju väldigt mycket flockbeteende och grupptänk med stora flöden som flyttar till höger och vänster. Och sitter man där och försöker distansera sig lite grann så borde det gå att hitta bra affärer att göra genom att tänka själv istället för att bara följa med strömmen hela tiden. Ja. För jag tänker, om vi går in på själva strategi, så jag förstår att du ska bygga en global aktiefond och den ska utgå från, som jag förstår, ungefär 50 bolag. Hur tänker du där sen, liksom, branschfördelning och geografisk fördelning? Jättebra fråga. Jag försöker tänka på den bakvänt. Väldigt många kommer med den frågan så här, hur mycket ska du ha i land X eller hur mycket ska du ha i sektor Y? Och jag tycker det är ett jättekonstigt sätt att investera på, för jag kan ju inte veta på förhand vilka länder eller vilka sektorer som kommer vara prisvärda vid varje givet tillfälle. Jag kan inte säga att Japan alltid kommer förtjäna 15% vikt i portföljen, för det rör sig. Ibland är det billigt, ibland är det dyrt. Så att jag tänker mer på det utifrån ett omvänt perspektiv. Jag letar på de marknader jag sagt att jag får investera på efter bra möjligheter och så sätter jag upp en portfölj. Och sen om den skulle vara jätteskevt fördelad, då är det ju inte en global fond. Då måste vi börja pussla för att få någonting som är en bra balanserad produkt. Men att på förhand bestämma exakt hur mycket pengar man ska ha vad, det skulle inte jag säga är förenligt med att vara värdeinvesterare och bry sig om vad värderingarna är. Då har man bestämt sig på förväg vart någonstans det finns möjligheter. Men vad går din liksom, gräns för vad en koncentration får innehålla? Det finns inga sådana som är sagda högt, men man kan väl säga så här att jag håller väldigt hårt på kundlöftet att vi ska kunna kalla det för en global fond. Och är det då en extremt skev koncentration till en eller två marknader, då tycker inte jag vi har skapat en global fond. Så man kan snarare se på det perspektivet, men jag vill inte säga några specifika siffror. Det kommer röra sig, men det ska vara en diversifierad portfölj globalt. Vi kommer fortsätta prata om det här. Jag ska nämna några nyheter också. Vi ser ju då, som Martin sa, att vi har en lite mjukvarubolagshås på börsen idag. Vi ser också att BTS höjer prognosen för 2026. De har kommit med rapport från något bättre till ett klart bättre resultat. Aktien är upp 3,5%, har också gått starkt inför rapporten. I år så är aktien upp 23%. Clas Ohlson tappar 5% på en sänkt rekommendation till behåll från SEB. Boost Björnborg faller båda på sina rapporter, 6,5 respektive 4%. Sen tyckte jag att det var lite kul, apropå det du sa, Olle, att kinesiska kontraktstillverkaren av halvledare Semiconductor Manufacturing International steg på börsen. De har höjt sina priser på sin mest efterfrågade produktionskapacitet och bolaget uppger att efterfrågan kopplat till AI fortsatt kommer att stödja orderingången i produktionen. Så lite man passar på. Ja, det är väl så man får smida med järnet i varmt. När efterfrågan finns får man fortsätta producera. Det är väl så det funkar. Ja, men jag tänker att det är så det funkar som fondförvaltare också. Att pengar in och då så möjlighet att göra ganska stora förändringar. Utveckla gärna, vad tänker du? Nej, men jag tänker att det är positivt att liksom få ett bra momentum in i en fond. Ja, det får man väl hoppas. Alltså, det är såklart att om jag köper aktier så vill jag att de går upp. Det är bättre än att de går ner. Så enkelt är det. Ja, men du vill inte låsa dig vid olika regioner. Hur mycket vill du låsa dig vid olika sektorer? Men väldigt lite det också. För det är också så. Det är ju, hela börsspelplanen är ju någonting som rör sig. Och som sagt, på förhand kan man inte riktigt veta vad som är bra investeringar om 6 månader eller inte. Så att
ofta blir det ju så att för mig, att det jag intresserar mig för är det som har blivit out of favor. Det är därför det ser billigt ut och det är därför den förväntade avkastningen framåt ser bra ut. Man har ofta fått frågan så här, om du sätter upp en portfölj nu på vad du skulle vilja äga och så backtestar du den ett år och kollar hur den har gått. Hur ser det ut? Så det ser ju för jävligt ut såklart. Det är ju poängen. Det är ju intressant nu för att folk inte har trott på det. Om det har gått upp för alltid, då är det förmodligen kanske inte riktigt lika intressant längre. Så att utgångspunkten måste vara, vad är min förväntade avkastning om jag köper det idag och äger det framåt? Inte vad det har gjort historiskt. Jag blir väldigt nyfiken på, du ska koncentrera dig på stora bolag som jag förstår det som. Och du kommer egentligen från en mindre verksamhets... Liksom. Du har drivit bolag själv, du har investerat i bolag på börsen som är betydligt mindre. Hur förändrar det här liksom din analys när du tittar på bolag? Hur ska du liksom lära dig kring den här storbolagsstrukturen som finns? Men det är inte så stor skillnad som man kanske kan tro. Alltså ett bra bolag är ett bra bolag oavsett om det är litet eller stort. Det handlar ju mycket om liksom konkurrensfördelar, om prismakt och hur ser konkurrenslandskapet ut? Är kunderna lojala eller inte? Det spelar ju ingen roll om det är ett stort eller litet bolag. Sen i många större bolag kan det vara mycket lättare att hitta den typen av information. Men man måste också tänka att om du är privatinvesterare och bara förvaltar egna pengar och gör det på heltid, då har du kanske ofta en helt annan risktålighet och ett annat sätt att se på saker än du har om du förvaltar andra människors pengar i en sån här typ av struktur. Så att man måste ändå tänka, vad är mitt uppdrag och vad är mitt jobb här? Och mitt jobb här är att hitta de bästa möjligheterna som finns i det universumet av stora bolag som ska vara en bra investeringsprodukt för de allra flesta. Hur gör du det? För det måste ju vara otroligt mycket information du ska plöja. Och jag förstår att du tycker AI är en väldigt intressant hjälpverktyg. Liksom. För jag tänker att besöka bolagen blir kanske lite ohållbart också. Ja, men det var en sak jag pratade om tidigare. Det är också att om du har ett litet bolag på Spotlight i Sverige som har en anläggning och 15 anställda, att besöka den verksamheten kommer vara väldigt värdefullt för din förståelse om bolaget. Om man tittar på ett stor industrikoncern i USA med 85 produktionsanläggningar. Du kan inte besöka en av dem och ha någon form av åsikt, för den kommer inte hjälpa dig överhuvudtaget. Så tittar du på större bolag så behöver du titta mycket mer på vad har bolagen gjort historiskt? Hur har de agerat? Tar de rationella beslut med pengarna de har? Gör återköp, delar ut, gör vettiga investeringar? Köper de bolag till bra prislappar? Så att värdet av att göra den där boots on the ground research minskar ju när du går upp i bolagens storlek. Men hur går du tillväga nu när du letar bolag? Du pratar om bolag som är out of favor. Tittar du på sämst presterande senaste året, hur gör du? I grunden så har jag startat med de 500 största bolagen i världen på de utvecklade marknaderna. Och egentligen tagit ett i taget och försökt snabbscreena av det. Förstår jag vad de här gör? Tycker jag att det här är intressant att lägga tid på? Så har jag en liten klocka på skrivbordet. Så efter 5 minuter måste jag bestämma mig för om det här är värt 10 minuter till eller om det är värt en timme eller vad det nu är värt för någonting. Och väldigt mycket av bolagen går fort i papperskorgen. För att jag kommer aldrig förstå vad de här gör eller aldrig förstå deras konkurrensdynamik. Och jag försöker fokusera på bolag som jag tycker kontrollerar sitt öde, som själva kan påverka om det går bra för dem eller inte. Så då är det väldigt mycket bolag som är råvaruprisberoende, finansieringsberoende, som hamnar utanför. Och väldigt många bolag som har helt hysteriskt dåliga kassaflöden till exempel, som jag inte tror är vettiga att äga över lång tid. Då sorteras de bort ganska fort. Så att startar man de 500 största bolagen i världen som exempel, då kanske man har 300 av dem kvar som faktiskt är intressanta. Och så börjar du titta på dem ett i taget och se hur mycket behöver jag förstå om det här. Du måste inte veta varje enskild detalj om bolagen, men vad behöver jag förstå för att kunna bedöma om de gör rätt eller inte? Sen handlar ju extremt mycket om att förstå, vad är det här värt? Vad betalar jag för det här? Vad är inprisat och vad kan jag tänka mig? Så att jag tror inte man ska inte bli rädd för att man måste veta allt om bolagen. Det är mycket viktigare att förstå vad är inprisat här och vad är jag egentligen beredd att betala. Mm. Hur kommer processen? Kommer det vara du som tar alla beslut själv? Har ni någon kommitté där ni testar mot varandra? Eller och vad är det för typ av verktyg du ska använda? Jag fattar alla exekutiva beslut själv. Sen är vi förstås flera som tittar på bolag och man bollar ju idéer varje dag med sina kollegor och andra människor. Men erfarenheten är väl att om man sätter upp kommittéer som ska vara eniga om alla saker och ting, då får man så himla långsamma beslutsvägar och allting blir halvmesyrer då.
Och många av de bästa investeringarna gör man ju faktiskt när man är ganska oeniga om saker och ting. Så att jag tror det är viktigt att det finns en person som faktiskt tar ansvaret för vad som görs. Men du och Bill Ackman verkar ju, investerarprofilen ska vi säga, verkar ju ha lite samma tankar ändå. Bland annat Visa, Mastercard, Netflix, Microsoft, Uber och Meta i bolag som han har twittrat om som du också tycker är intressanta. Nej men absolut, jag skrev någon tweet om det igår att han verkar ha snubblat över mitt anteckningsblock. Det bygger väl mycket på att vi har en ganska liknande grundsyn i vad som är bra bolag och vad som är okej värderingar. Och många av de bolagen som han nämnde på sin lista som han har ökat in nyligen då, är bolag som är genuint bland de största bolagen i världen, extremt höga kvalitet, men som inte har fått de här hysteriska värderingarna som en del saker har fått. Så att det är lätt att tro att bland de största bolagen så är allting alltid övervärderat. Men det finns ju extremt stor koncentration där också med flöden som går till höger och vänster. Så att bland dem så finns det alltid intressanta möjligheter och jag tycker Bill Ackman har nosat upp många som är riktigt intressanta. Som kanske då utvärderas för att få plats i portföljen. I allra högsta grad, absolut. Sen vad som kommer att vara intressant på lanseringsdagen om en månad, det är svårt att bestämma idag. Det skulle jag gärna göra, men det funkar inte så. Du har ju varit operativ som vd. Jag funderar på om det ger dig en extra USP när du går in som förvaltare i att förstå bolagen. Alltså jag hoppas ju det. Jag tror att man har ganska... Jag tycker jag märker stor skillnad på människor som aldrig jobbat i små bolag eller aldrig jobbat i stora bolag. Att de inte riktigt förstår hur en vardag kan se ut. Så jag tror man har en väldig fördel av att ha sett perspektivet och förstå hur viktig en vd är i ett litet bolag jämfört med hur viktig en vd kan vara i ett stort bolag. Det kan vara väldigt, väldigt olika. Tittar man på ett bolag med 15-20 anställda så kan alla beslut gå genom vd. Tittar man på ett bolag med 50 000 anställda så kan vd vara en spokesperson som sitter på CNBC mesta delen av tiden. Liksom. Det är väldigt, väldigt olika. Men jag tror ju att man tjänar mycket på att ha just förståelsen över hur det ser ut i korvfabriken så att säga. Jag tänker på, om man nu stoppar in pengar i den här globalfonden, vad kan man förvänta sig? Vad är liksom ditt mål med avkastning? Du kommer ju alltid ha ett index som du kanske tvingas på något sätt ändå i regelverket att ha med. Men vad är liksom vad är en rimlig avkastning på en globalfond per år? Det är helt omöjligt att säga. Ja. Det vore ju att säga att jag vet hur börsen kommer gå de kommande åren och ungefär vad folk kommer tycka om saker och ting. Så att mitt mål är den här fonden ska vara strukturellt fullinvesterad. Jag vill vid varje givet tillfälle att fonden äger de bästa möjligheterna som jag hittar i mitt investerbara universum. Och sen kommer det bli vad det blir. Och förhoppningsvis över lång tid ska jag då spöa jämförelseindexen eller alternativa produkter man kunde investera i istället. Sen om det blir X eller Y%, det vore helt oärligt att försöka svara på frågan. För att, ska jag veta det? Liksom, hur mycket tror du börsen kommer göra nästa år eller nästa eller om 7 år? Eller? Jo, men det är också intressant. Folk säger att börsen gör 5-10%, men det gör den ju inte. Folk tittar på snittet, men det är aldrig där det faller. Liksom, så att det går inte att säga. Men hur kommer det kännas att ha det här indexet? För det kommer ju betyda, alltså det här indexet antar jag har gått väldigt bra på grund av att det har funnits vissa bolag som har gått extremt bra som SK Hynix eller Samsung. Och det kanske inte du kommer ha i din portfölj. Så den kommer variera en del från liksom, hur kommer det att kännas eller hur kommer du liksom behöva förklara det för fondandelsägarna att det här är ingenting som... Nej, jag hoppas ju att fondelsägarna kommer läsa det jag skriver och lyssna på det jag säger. Att jag kommer ju investera i det jag tycker är bra vid varje givet tillfälle. Och den processen börjar inte med att titta på vad index innehåller. Så har jag sett att väldigt många andra försöker göra. Alltså vad innehåller index och vad vill jag göra smartare? Jag börjar med ett blankt papper och tänker om jag inte hade några regler som helst överhuvudtaget, vart skulle jag stoppa mina pengar? Ja. Och startar man från scratch och inte har några som helst regler, att då börja med att fråga vad gör alla andra tycker jag är en ganska konstig fråga. Ja. Jag borde börja med vart finns det möjligheter? Och därför tittar jag extremt lite på index. Så ofta får jag frågor om så här, men hur mycket undervikt har du i bolag X eller Y? Ingen aning. Ja. Jag är inte intresserad Är det av lite frågan. det som är liksom det nya eller det unika i det här tänket? För jag tänker att ni vill ju göra någonting, det finns ganska mycket globalfonder, att ni vill göra någonting som är nytt. Jag vill ju göra det jag tror på och jag kommer fatta de beslut som jag tror är bra beslut. Och sen om folk väljer att utvärdera det och titta på portföljen hur den ser ut jämfört med ett index hela tiden. Be my guest, gör det du, men jag gör inte det. Jag tittar på de här möjligheterna, tycker jag det är de bästa jag hittar just nu. Ja. Och det är min... Om jag köper de bästa möjligheterna jag hittar, då tror jag att jag gör ett bra jobb och då borde det lösa sig förr eller senare. Och till en låg
Låg avgift. Självklart, och också en avgift som vi försöker sänka med tid. Det är tanken. Så att liksom, fondförvaltning är ju en väldigt skalbar verksamhet, så får man mer pengar under förvaltning så blir inte fonden nämnvärt jobbigare att driva. Så när fonden blir större kommer vi sänka avgiften så att den blir en bättre produkt för kunden också. Så förhoppningsvis så får man mer fördelar med sig med tiden. En del principer i hur du tänker. Hur viktigt är det att hålla fast vid investeringsprinciper för dig? Ja, men det är både och. Alltså, vissa principer är ju eviga och gäller för alltid, medan sentiment och vad som funkar för stunden faktiskt snurrar lite grann. Men fondbolagets namn Protein betyder någonstans att vara förändrig och flexibel och kunna byta åsikt. Så att jag menar... Men finns det några principer som du kommer hålla fast vid? Ja, men det finns ju, min kollega Rickard Brås har ju någonstans sagt att liksom justerat resultat är en åsikt och kassaflöde är fakta. Och någonstans är väl det någon form av grundprincip. Att det är ju de riktiga pengarna. Vad händer med kassaflödet? Vart tar det vägen? Det spelar roll. Så det finns några sådana grundprinciper. Att kassaflöde är mycket viktigare än bokföring till exempel. Men exakt sådär, vad som funkar för stunden eller hur portföljen ser ut för stunden, det kommer ju ändra sig med tiden. För att om man använder min process och börjar med ett blankt papper och bara att leta efter de bästa möjligheterna, då kommer det ibland se ut som att man är tillväxtinvesterare och ibland är man värdeinvesterare. Men det är bara så det blir, för att vart möjligheterna finns förändrar sig. Man måste våga acceptera att spelplanen förändras. Men vissa saker förändras inte, som att liksom, billiga bolag blir ofta bra. Om du betalar tillräckligt lite så blir det bra. Liksom. Det är någon månad kvar tills du ska lansera fonden. Vad är det som de stora utmaningarna nu fram till dess? Det finns alltid stora utmaningar. Men det vore kul om man kunde frysa liksom. Alltså, nu när man hittat de här bolagen som man vill köpa. Tänk om börsen kunde stå still här fram till dess, så man visste att det här startar vi med. Det vore intressant. Men det är väl det, att hela tiden hålla sig uppdaterad med alla de här bolagen. Vilka är de bästa möjligheterna varje dag? Så att man den dag man lanserar faktiskt har koll på att vi stoppar pengarna i rätt möjligheter. Men om det är så stor skillnad och det blir så olika fram och tillbaka, kommer du vara väldigt aktiv då i liksom vad du har för innehåll? Både och skulle jag säga. Alltså, det är ju ett jobb att vässa portföljen så att säga. Att se till att man äger den bästa möjligheten. Men om man sitter och rullar allting varje dag hela tiden, då får man alldeles för höga kostnader och det kommer inte riktigt vara optimalt. Men jag skulle säga att min erfarenhet av de 20 åren som jag investerat och de sista månaderna som jag har tittat på det här väldigt specifikt, det är att en stor del av portföljen ligger väldigt fast. Och sen är det några stycken som snurrar ganska mycket, som sticker iväg extremt plötsliga rörelser, och då kanske man vill minska bytet till annat. Men en stor del av basen är så här, det här är saker som tuffar och går. Det här är ett ånglok som bara tuffar. Och att man skulle vända hela portföljen på 2 månader, det har jag inte sett någon gång historiskt. Det kommer nog förhoppningsvis inte göra heller. Nej. Det blir spännande att få tillbaka dig och höra vad det där ångloket kommer att bestå av. Stort tack Olle Kvarnström för att du kom hit. Tusen tack. Och stort tack till er som tittar. För den här veckan så säger vi på TV tack, men mer nyheter som alltid när ni vill på efn.se, så önskar vi trevlig helg. Trevlig helg. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa hos EFN.